Tjenare allihopa och välkomna till en ny gameplay. Idag ska vi köra Minecraft igen och det här är del 11 av min Minecraft-serie. Så i den här delen så ska vi fortsätta på det här växthuset eller vad man ska säga. Och ja, det är väl typ det vi ska göra. Ljudet är högt för mig, jag måste bara sänka lite där någonstans. Ja, det blir bra. Sådär. Då ska vi alltså ta bort det här. Så det ser lite bättre ut. Ja, det är bra att det blev sådär. Okej, så vi ska fortsätta bygga. Och det är typ det vi ska göra i det här avsnittet. Vi får se hur det blir i framtiden. Jag hoppas det blir snyggt. Men jag vet inte. Ska se, där, ja. Där. Åh, shit. Hoppas allting är bra. Jag hoppas allting är bra med er och att ni har en bra dag idag. Ja. Nej, men... Åh. Oh. ska vi se. Ska vi fortsätta. Nu ska vi fixa det här. Jag tror att det här blir ganska coolt faktiskt. Jag har inte rört den här världen sedan förra videon. Ska vi se. Så, och sen fortsätter vi lägga ut lite sånt här. Så. Och tills den delen som jag kommer fixa glaset runt det. Tills den delen så kommer jag ha fixat allting redan. Jag kommer inte spela in det för det blir jättejobbigt om jag ska hålla på och hämta massa sand. Det blir nog inte så roligt för er då. Men ja. Så här någonstans kommer vi ha glaset. Här typ. Anledningen till varför jag gör det här stället just här, det är för att det är tillgång till vatten väldigt lätt och... Oops. Ja, men det är väldigt bra att vi har tillgång till vatten, tycker jag. Så vad vi ska göra nu när det börjar bli natt är att vi ska sätta lite facklor. Och... jag bryr mig inte om det är ordning eller inte. Men det får vara lite huller om buller. Hata sådana där ljud. Okej, så vi kommer ta bort det här. Och nu ska vi sova så att det inte spånar några monster och förstör vårt vackra bygge. Nej, men våran grej. Sådär. Där har vi lite iron. Okej, vi sover. Innan det kommer monsters över mig. Sådär. Okej, det gick snabbt. Då är det dag igen. Så verkligt. Ska vi se, vad har vi mat där? Det är fortfarande lite för högt för mig. Sådär någonting. Perfekt. Okej, sen kommer jag göra en farm för djur också. Och inte bara för pumper och vete och sånt där. Jag kommer göra det för djur också så att vi har tillgång till mat hela tiden. Fladdermus finns det här någonstans. Jag vet inte var. Okej, så vi ska göra exakt likadant.
då måste vi ha först ett mellanrum sen jord. Så vi tar bort det onödiga här, så kan vi lägga in det nödvändiga. Där vi jord. Den kan vi ha. Den kan vi skita i. Okej, så först jord, va? Ja, där. Sen ska det vara trä. Sen vatten. Sen... Nu blev det rätt, va? Ja. Sen så. Hur många gånger gjorde jag? Det var 3 gånger. Okej, och då ska vi ha jord här. Jord där. Och sen trä där. Och vi ska täppa igen det här med jord. Så det ser lite mer naturligt ut. Så det är någonting. Kliar. Då fortsätter vi på vårt bygge. Det här blir nog ganska nice, tror jag. Sen kommer jag... Jag har en plan för vad jag ska bygga, men jag har inte så jättemånga idéer. Och som jag sagt, så får ni gärna komma med idéer på vad jag liksom ska göra. Och så. Jag såg att det var någon som ville att jag skulle gå till det där stället som jag var på förut och bygga någonting. Och det kommer jag göra i framtiden, men jag vill bli klar med det här just nu. Men efter det så kommer jag garanterat göra det, tror jag. Men jag kommer knappast bo där. För det ser inte så nice, tycker jag. Men det där village-grejen där, det är ganska coolt. Ups. Yxa där. Gotcha. Nej, men. Ja. Och som ni märker så är mikrofonljudet lite annorlunda. Jag har fixat brusreducering på Audacity. Så det är därför, om ni undrar varför vissa videos kan ha lite annorlunda ljud. Så det är för att jag har mixtrat lite mer i Audacity. Nej, men i Audacity. Och det är för att det ska bli lite bättre ljudkvalitet och man ska inte höra brus och sånt. Det är bara därför jag gör det. Det är ganska obvious. Men... Oh. Så jag ska fortsätta bygga på den här skiten. Nej, men... Jag ska fortsätta. Det här är ganska nödvändigt, tycker jag. För vi kommer kunna ha bröd 24-7. Nej, men vi kommer kunna ha det. Och då har vi ingen risk för att det försvinner mat eller något sånt där. Det här vill inte jag ha där. Okej, okay, så vi behöver mer trä. Där har vi trä. Gud, gud. Tar vi lite så. Ja, så fortsätter vi bygga. Är en zombie? Det måste vara typ nerifrån i marken där. En till var det. Ska så vara vatten där. Det där. Och sen trä där. Sådär. Buckets. Good. Okej. Nej, men... Okej, okay, vi fortsätter nu. Så, då har vi ju typ klar själva grunden av det här. Sen ska jag bara göra så att det går över här med glas. Ska börja med att plantera lite sånt. Nej, vi behöver ju vanlig jord. I'm an idiot. Okej, vi kör sista med såna. Men nej, det gör vi inte alls. Det var inget. Det kommer bli väldigt jobbigt annars. Det kan inte redan bli natt. Det ser ut som att det blev mörkare. Men... Nej, kanske inte. Okej, vi planterar lite skit här. Oj, oj, oj. Och de som jag missar nu kommer jag fixa sen. Jag orkar inte. Nej, men...
Okej. Nu ska vi se. Vad kan man forma med egentligen? Det är ju typ pumper. Pumpaform är ganska onödigt. Så vi kör på såna här. De ska vi göra där, men det går inte. Så vad vi gör. Här tar vi nog också seeds. Det är lika bra att ha på. Räcker det? Nej, det gör det inte. Fuck! Fan också. Nej, men... irriterande. För jävligt. Oh, ja. Har vi seeds? Yes. Okej. Okay. Let's run to the place again. Det har gått 11 minuter. Som vanligt så går tiden snabbt, vilket är väldigt jobbigt. Yeah. Nej. Okej. Okay. Så där. Då tar vi bort det här och sätter vanliga sådana där grejer, vad det heter. Sugar canes, alltså sockerrör heter det, va? Tror jag. Jag är inte bra på engelska riktigt, eller. Okej, okay, det var inget. Jag är helt okej på engelska. Men i alla fall. Ja, men vad fan, jag vill inte. Så där. Då sätter vi lite sugar cane. Boom. Och det här ser ganska coolt ut i det här texture packet, tycker jag. Det ser så här lite limegrönt ut på något sätt. Jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker det i alla fall. Vi ska göra trä här också. Det blir lite coolare. Det blir så här lite mer. Oj, oj, oj. Blir lite finare, tycker jag. Men det är bara min åsikt, som vanligt. Okej, så vi sätter trä här då. Sådär, då har vi den här sidan klar. Och nu ska vi över till andra och göra exakt likadant. Jag hatar de där ljuden. Jag vet inte om ni hörde det, men ni borde ha hört det. Det där tar jag bort också, för det är ganska fult att ha sådär där. Okej, vi fortsätter. Trä. Jag har snart slut på trä och jag högg typ, jag vet inte hur mycket, alltså det var helt sjukt många stacks med vanliga trägrejer. Men i alla fall, vi fortsätter och sätter ut lite såna här grejer. Ska vi se, en, två. Ja, jag orkar inte räkna, vi sätter bara helt random. Jävla läskiga zombies. Nej, vänta. Här vill jag göra snyggt. Jag vet exakt hur jag ska göra. Jag ska göra så här. Bom. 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 Ah, det blir coolare om jag har dem där. Sådär. Och sen där också. Så där. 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 Och den kan vara där. Så nu ska vi sätta två där. Två där. Två där. Sen där. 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 Och sen där. Där. Och sen ska vi sätta pom, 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 pom. Pom, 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 pom. Sen är vi klara. Oj. Där, så.
Okej, så nu har vi vårt ställe nästan klart här. Sätter lite fler facklor, det är alltid bra. Nej, men jag vill inte sätta dem så långt bort. Okej, då är vi klara för natten i alla fall. Och det har gått 15 minuter så vi är typ klara för avsnittet också. Ja. Vi tar det här också. Lika bra att ha lite pumper. Jag kan verkligen inte skönska. Okej, så då ska vi sova. Let's sleep. Dun, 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 dun. Åh, jag är trött idag. Herregud. Crackhead. Nej, men jag är trött. Okej. Frågan är hur vi ska göra nu. Jag måste avsluta avsnittet här, men bara se hur vi kan göra sen. Det ser ganska awesome ut, tycker jag, i alla fall. Här kan vi göra något. Ja, här gör vi ett utkikstorn. Så här, jättehögt. Visst, det där är också ganska högt, men vi ska göra något enormt högt här. Det här ser ganska sweet ut. Faktiskt. Det ser nice ut. Det ser... Nah, det där ser inte så jättebra ut. Det ser för jävligt ut. Fixa det. Det var inte alls så snyggt. Sådär. Och här, vad har vi gjort här? Knappt gjort en gruva. Men det kommer bli en gruva där sen. Skriv gärna om ni vill att jag ska bygga grejer eller om jag ska mina mest. Det är ni som bestämmer. Det är ni som kollar och det är ni som ska tycka till. Så var inte blyga, skriv bara. Det är ingenting som jag kommer skratta åt eller någonting. Utan skriv bara era idéer. Okej. Okay. Så vi är typ klara här. I nästa del så ska vi... Så kommer jag ha fixat glas till det här stället. Om jag ens gör det. Jag tror att jag kommer göra glas. Det blir nog ganska snyggt. Ja, jag kommer göra glas. Så ja, i nästa del kommer jag skaffa glas och så ska vi bygga upp en liten grej runt här, ett tak kan man säga. För att djur och sånt inte ska kunna komma in. Ja, det var väl det för den här delen. Så jag hoppas ni gillar den här delen. Gilla gärna videon. Och ni får gärna prenumerera för fler såna här videos. Där jag bygger och sånt. Men i alla fall. Vi ses i nästa video. Så hej då.